Här kommer cykelklubben Bures ungdomar på deras första cykelträning för året. I klubben har vi många cyklar till uthyrning för att få sporten så billig som möjligt för utövarna. Ungdomarna är mellan 14 och 9 år i den här gruppen. Trots att vi har många cyklar till uthyrning i klubben är det fortfarande några som är utan och gärna vill börja. Här ser vi 4 stycken sugna småkillar som vill börja cykla. Det blir jobbigt.